Tjenare på er allesammans. Ja, nu har det varit så här några dagar att det har riktigt bränt över att skaffa en ny dator för mig. Det har nämligen varit så här att jag vill ha en mindre som inte tar så mycket plats. Och sen en som snabbare, klarar bättre, hackar mindre, är inte trasig, för min funkar sisådär med, ja, med grafikkoder tror vi att det är. Och då är det ju så att jag har ju, och jag har haft några stycken sådana här, men jag har ju haft en Lenovo. Och det är ju, ja, man kan ju säga att den är bra, den funkar, men den är stor och klumpig och den har gått sönder på några ställen. Och startar inte upp som det ska och sådär. Ja, vi får se. Det är i alla fall en, det är i alla fall en fundering man har, man kanske kan spara lite till det. Ja, men hela grejen vi är här för nu, det är i alla fall för att jag tänkte visa lite igen YouTube, vad jag tittar på YouTube. Så vi drar ett klipp, vad tittar du på YouTube? Thank goodness you're here, ridicules people behind their back boy. It's okay to be here, thank you. All right. What's up with the hair? Have a look at the world crisis monitor. There's no more shaving cream. No more shaving cream. That's right. Everyone will look like Merlin Olsen. I hurried over as quickly as I could. Thank God, Captain Panic. What? Oh, nice. What are you, a moose? Relax, relax. It's not you. My God, you're making me nervous. You're getting me hot, and I'm not hot. I'm spicy. But watch this first. All right. I'm sorry. I'm getting a little drunk off the wine. One more time. Yeah. What? This is that chocolate. I always bite half of and put it back. But... There we go.